Jag tänkte nu att vi skulle ta och bygga om våran Star Trek Quotes-plugin. Det jag vill är att vårat Star Trek Quotes-plugin ska bli en riktig widget. Så jag tänkte vi tar och kikar på hur vi ska göra det där. Vi tar och öppnar vår Star Trek Quotes-fil. Och det vi ska göra nu är att vi ska editera den här filen så att den fungerar som en riktig widget och inte bara som ett plugin. Jag vill ju såklart inte att folk ska behöva och springa runt i POP-filer och editera bara för att det ska fungera. Så det som då skilde en gammalt plugin före version 2.8 av WordPress till ett modernt plugin är ju att vi bland annat gör en klass och lagrar den här pluginet i klassen skapar vi och vi kallar klassen för Star Trek Quotes. Sådana här långa krångliga saker passar bra att kopiera. Så vi gör en klass som heter Star Trek Quotes och den ska ju extenda VP widget. Sådär. Och så avslutar vi våran klass där nere. Och alltid när ni kodar, tänk på indenteringen. Indenteringen, det står och faller funktionaliteten med tycker jag. Så, vi har gjort en klass utav det och då har vi gjort en början. I våran klass då så behövde vi ju ha en konstruktor. Vi behövde ha en widgetfil som gör själva jobbet. Vi behövde ha en update-funktion och vi behövde ha ett formulärfunktion. Konstruktorn i det här fallet ska då ta och berätta för WordPress att det finns en viss klass som då ska utföra saker precis när vi anropar den. Det är ju det vi har en konstruktor till. Konstruktorn i det här fallet skulle ju anropa sin parent. Parenten heter VP Widget. VP Widgeten kan vi nu ta och konstruera och ge den vissa parametrar. Det som vi skapar här är ju den texten som kommer att finnas på dashboarden sedan. Det är den texten som vi har här. Star Trek Quotes. Star Trek Quotes är ju namnet på den. Jag vill berätta både, inte bara namnet, jag vill även berätta en description på den här också. Och det var någonting som vi inte hade i det tidigare exemplet om vi tittar på våran widgets-yta här. Just det, nu har vi skrivit lite kod och inte börjat att spara där. Men om ni kommer ihåg det så i våran widgets-yta så stod det ju bara ett namn på den widgeten vi gjorde. Vi hade ju ingen titel eller description på det så det vill jag ta och fixa till nu. Det gör man genom att skapa en array av data. Vi har bara ett visst antal argument som vi kan ta emot i den här funktionen. Så det vi gör är att vi skapar en array av data. Den första delen i arrayen kallar vi för description. Och description innehåller, det gör vi med de här pilarna. Description innehåller det där. Ctrl-C, Ctrl-V-programmering är det bästa jag vet. Så vi har en description på det. Och dessutom så vill jag berätta att vi har en specifik klass också. Och klassdelen av variabeln ska då vara Star Trek Quotes. Det är den klassen som vi håller på med. Det är ungefär det som jag vill ha i min konstruktor. Och därefter så vill jag ju ha en update-formulär, en update-del och en form-del. Faktum är att både update-delen och form-delen är precis likadana som det vi gjorde i Smashing Fun-exemplet. Så jag tar bara och kopierar och pastar in det där.
Update-delen tar hand om en gammal instans och returnerar den nya instansen. Precis som i det förra exemplet så ska vårt formulär hantera ändring av titel på det här. Så det är inte mycket mer som vi behöver göra. Däremot ska vi ha funktionen widget. Funktionen widget var den funktionen som utför själva grejen så att säga. Allt som vi hade i vår gamla fil var ju det som utfördes när man exekverade widgeten. Och det är precis det som vi vill klistra in i funktionen widget. Så vi tar hela den gamla funktionaliteten och klistrar in den i en funktion som heter widget. Och så låter vi det mesta av det andra vara kvar. Widget-funktionen ska ju ha lite indata-argument, så även de kan vi kopiera från tidigare exempel. Lite saker jag däremot vill ändra är hur det här skrivs ut. Titeln vill jag ju inte bara skriva ut rakt upp och ner, därför att titeln bland annat ska ju hämtas automatiskt ifrån WordPress. Så det sista som händer här är att vi ska inte ha någon funktion som gör det där när jag tittar på det. Så den ska vi ta bort. Tabba om den där delen. Så det som ska hända då när vi skriver ut det här i slutändan är att vi ska ha ungefär samma utskrift som vi hade här. Vi ska skriva ut saker före och efter, så vi kan faktiskt ta och kopiera den här biten med utskrifter och klistra in här så länge. Och sen ska vi snygga till det lite grann också. Vi vill skriva ut saker före widgeten och efter widgeten och före och efter titeldelen här. Så vi skriver ut någonting före widgeten, före titeln och sen skriver vi ut titeln. Här ska vi då skriva ut själva meddelandet som vi vill ha ut, och det vi vill skriva ut här är väl kanske en divtagg. Vi kan hoppa över divtaggarna, det kan ni säkerligen se hur man gör sen. Så det vi vill skriva ut är det som man då har valt. Det var den som vi kallade för chosen, om ni kommer ihåg det. Och sen så skriver vi ut after widget, och det är ungefär det som vi behöver. Vi behöver ta ut våra argument här också. Extract args. Spara undan det där och dags att testa. Jag höll på att glömma, vi måste ju registrera vår widget också. Vi kopierar från tidigare exempel här. Funktionen som ser till att registrera själva widgetsen. Och det vi ska registrera är nuvarande widget som heter Star Trek Quotes. Istället för Smashing Fun. Så där har vi något fel också. Den ska inte vara kvar den där. Sparar och testar. Bara kolla över en gång. Så inte där har vi. Så inte ha massa coola fel igen. Extract args heter den ju. För jag glömmer av det så hade vi ju fullkodat lite grann. Så vi hade ju vår tema så hade vi ju kvar den här gamla anropet till den här Star Trek Quote, så den vill vi ju inte ha kvar. Det är ju det som är hela grejen med att göra en widget, det är att vi inte ska behöva hålla på och pilla med sånt där. Så vi sparar och testar.
Chosen måste ju vara en global och den måste ju deklareras som global före vi använder den. Så där. Nu då, spara och testa. Här har vi våra widgets. Vi har en Star Trek Quotes widget. Vi kallar den för My ST Quotes. Sparar och titta på Krilles sida. Jajamensan, där har vi den. Star Trek Quotes implementerad precis som den ska, det vill säga som en widget. Så vi tar och reloadar sidan och ser att vi fick ett nytt Star Trek Quote. Och i vanlig ordning, om vi vill ta bort några andra quotes, så går vi bara in under widgets. Och i vanlig ordning tar vi och drag and droppar de sakerna som vi inte är intresserade av att ha. Så där till exempel så kan vi gå tillbaka till sidan och se att vi har nya Star Trek quotes varje gång som vi reloadar sidan. Så där, det var exakt det jag ville visa er. Vi har gått ifrån hur man skriver ett jätteenkelt litet plugin till hur vi kan göra ett stort plugin och hur vi kan göra ett plugin som fungerar som en widget. Om jag vill kan jag nu göra som så att jag tar min Star Trek Quotes-katalog, zippar den här filen så att jag får en zip-fil som heter Star Trek Quotes och laddar upp den på WordPress, och minuterna efter det så kan vem som helst som tycker om Star Trek-citat ladda ner och bara in drag and droppa den här som en liten widget på sin WordPress-blogg. Det där var det jag hade tänkt att gå igenom idag och jag tackar så mycket för uppmärksamheten. Hoppas ni lärde er mycket idag, även om det var lite jobbigt då.